Tja, det är jag som är Keyyo. Jag har videobloggat sedan jag var 10 år och jag började lägga ut mina videos på internet när jag var 13. Och häromdagen så slog det mig. Vilken var egentligen min första video? Så jag letade i arkivet och hittade denna video när jag var 12 år och gjorde en sminktutorial. Och vet ni vad? Jag tänkte att vi skulle kolla på den tillsammans. Wow, vad jag kommer ångra det här. Så det här är alltså första gången jag ser den på 5 år. Det här blir spännande. Nu kör vi. Hej, nu vill jag ha sminktips. Så nu tänkte jag att jag ska gå med lite videoblott. I sina unga dagar. Jag kollar in här i webbkameran så jag ser vad jag gör. Men egentligen så behöver jag inte det eftersom jag är rätt bra på att sminka mig, men ändå. Hybris overload. Så, vi tar först foundation. Och det här är från H&M, 50 kronor. Jättebra. Köpte egentligen för 10 kronor. Klicka hur mycket ni orkar eftersom man vill ju inte, man vill inte snåla, vi lever bara en gång. Det var jag som kom på YOLO. Och så tar ni liksom som handkräm. Och så smörjer ni in huden. Och det ska kännas så skönt och så bra. Så här, naturlig och fin. Det är mineralpuder som tar och jämnar ut hyn. Vi tar så. På, och så tar vi liksom näsan och generalen lite stoppen. Det ska se ut som ni har varit på solsemester i 2 veckor. Så. Alla barn åkte till Mallorca förutom Keyyo. För hon gjorde sminktutorials hemma. Ja. Eftersom vi varit på solsemester så tycker jag att man ska ta några havsfärger. Och ha på vid ögonen. Flower power. Och andra ögat, det kan som vara Natalia skulle säga. Rött eller så. Eftersom det är mer modern nu för tiden. Men bara lite. För vi vill inte se ut som dumskallar på gatan. Till läpparna använder jag sånt här rött läppstift och brunt läppstift. Jag använder fortfarande röda läppstiftet. Samma grej som här uppe. 2 olika färger. Mode, mode. Understa läppen. Kanske mode i Kazakstan 1947, men inte här. Vänta för det. Om ni vill ha så där större mun så tar ni bara och ritar en större mun, om ni förstår. Varför gör jag inte jag så nu för tiden? Om man vill ha en större rumpa så ritar man inte större rumpa. Så tar ni bara och fyller i det. Jag kan det här, jag har sminkat flera stycken. Flera stycken sminkbolag. Jag är känd inom industrin. Och så tar ni sån där brun som matchar till er hy. Till våran hy? Så. Jag är albino, vilken hy? Så kör ni bara lite så här. Och nu till ögonbrynen. Jag tycker att ögonbrynen är viktigast. Eftersom de förmedlar en sån känsla på hur du känner dig. Är du arg så står de rätt upp. Är du glad så är liksom de lite så här. Ja, ni förstår vad jag menar. Så om du har svårt för vissa känslor så kan du ta och liksom, idag vill jag vara arg. Och så ritar ni så här rätt upp. Man brukar ju ha det när man är arg. Så här har ungefär 90% andra, av tjejerna på min skola. Rätt upp. Åh gud, det blir så bra. Åh gud, det blir så bra. Nej, vi tar lite mer. Och så kan ni, mina ögonbryn, de är så här rätt grovväxta, så kan ni ta och borsta dem om ni vill. Så, så kan ni passa på att borsta hår också. Jag väver nu då. Förresten, ni vill se ut som ni har nyss varit ute i det friska vädret. Nu när det håller på att bli vår och sådär. Så kan ni ta, är vi strunt där vi har en borste, så kan ni ta lite så här också. Rött. Jag har aldrig någonsin använt en borste. Gud gav oss händer, så varför inte använda oss av den gåvan? Alla
Ja, nu till mascara såklart. Och jag undrade varför jag aldrig fick en pojkvän. Och så vill vi liksom ha större fransar än det ser ut som att vi har. Så har vi så här och rita lite. Lite så här. Bara lite. Och här också. Ser ut som en riktig docka från affären. Ja, det finns ju något som heter lösögonfransar om du vet. Tycker men... jag har två gånger större, nej kanske tre obviously gånger not. Större ögon nu. Så, ja det var mina sminktips. Ja, vad ska man säga? Jag är väl glad att det inte gick den här sminkvideo-tutorial-vägen på YouTube. För det hade väl inte riktigt varit rätt forum för mig. Och det kanske också borde nämnas att jag slog vad med en kompis om att jag skulle få gå på stan en hel dag med den här sminkningen. Och ja, jag vann vadet. Ja, jag hoppas att ni gillade videon och klicka så följ gärna på gilla-knappen. Och glöm också inte att kommentera och prenumerera. Och så hörs vi snart. Är ni med på en Big Bang?